Då ska ni känna hjärtligt välkomna till Biskopsgården här och några dagar före jul här, och vi har hälsat på här Söderdalen vid Biskop. Tack för att vi får komma hit, ska jag säga. Ja, men kul att ha er här tycker jag. Och vi var ju här för ett år sedan ungefär. Vilken unik byggnad detta är. Berätta lite om byggnaden. Ja, men det är en unik byggnad eftersom i stort sett hela stan brann ju ner 1865. Men just det här huset klarade ju sig. Mm. Och det finns många legender i Karlstad om vad det här kom sig av. Att förmodligen så är det en kombination av att dels har vi en stor alm på ena sidan av huset här som stoppade branden. Och sen var det också så att biskop Anton Niklas Sundberg var en hejare på att släcka. Så att det var en kombination av de två som gjorde att huset faktiskt varit kvar och har stått här sedan 1772. Så 250 år firar det här huset nästa år. Så att det var en central del av stan då också. Det var ju det. Faktum var att det hade stått ett biskopsgård här redan sedan 1650-talet, vet vi. Så att vissa träden som står på den här tomten är K-märkta av det skälet. De är planterade 1650-tal någonstans där. Enligt legenden är det 1647. Men vi vet inte om man började plantera huset, träden exakt då. Men de är ungefär i den åldershäradet. Mm. Det har gått ett år sedan vi satt här senast och då visste man ju, ni har ju era större grejer här till jul, ni visste inte vad ni skulle göra. Mm. Nu, vad säger du om året som har varit för er i kyrkan? Ja, det har varit ett märkligt år men också ett spännande år. Och jag tyder, det som var skönt när allting släppte lite i alla fall i höstas var att man ändå fick träffa folk. Det kände jag personligen att det hade jag saknat. Det var väldigt mycket digitalt. Samtidigt som jag tycker vi var duktiga i kyrkan, vi hängde med. Vi började spela in våra gudstjänster, delvis med hjälp av Glimt TV. Vi sände direkt när pandemin körde igång från så att här 2020, så har vi kört digitala gudstjänster nonstop från domkyrkan faktiskt och kommer fortsätta med det. Så jag tycker vi svarade upp bra mot det, men det är klart att pandemin har varit jobbig. Den har tagit tribut på oss alla tycker jag. Mm, jag frågade ju för ett år sedan här lite innan om kyrkans roll i det här, och den har väl blivit lite tydligare nu kanske? Ja, det har varit väldigt tydligt. Alltså, vi har ju något som heter jourhavande präst och antalet samtal fördubblades alltså under 2020 när vi räknade jämfört med året 2019 så att säga. Och det fortsatte under 2021, så dubbelt så mycket samtal. Vi hade situationer när det var jättelång kö och vi fördubblade bemanningen, men det har varit jättetajt år. Väldigt många människor som har blivit isolerade, ensamma och sådär. Och det där har vi sett, känt in på bara benet faktiskt. Mm, och sen så gör ni ju andra saker ute i samhället. En sak som jag känner att som har varit på torget och när jag växte upp här, ungdomsbussen där som ni, det är 10 år nu, berätta om den. Ja, det är ett jättebra initiativ tycker jag, att varje fredag klockan 10 på kvällen till 2 på natten så har man ungdomsbussen öppen. Man bjuder på kaffe, man får komma in och sätta sig, man får bulle, choklad, te och så vidare. Och det där har varit en jätteviktig funktion under 10 års tid varje fredag. Man hjälper folk att ta sig hem och sådär. Många ungdomar liksom behöver någon att prata med och sådär. Så det kändes jätteviktigt. Faktum var att det var i lördags nu då som vi firade 10-årsjubileet. Och jag var där och landshövdingen var där. Och vi gav faktiskt en applåd till alla de ideella, men också de anställda som driver det där år ut, år in, varje fredag. Det är inte den roligaste arbetstiden eller den roligaste tiden att ställa upp ideellt, men oerhört värdefullt. Jag tror att det är rundas längre 250 ungdomar per gång den där öppen som kommer in och tar en kaffe eller pratar med de som sitter där och sådär. Jätteviktig grej. Jag tänker på, vi var ju inne på det förut, hur du känt dig själv under tiden här, men hur har det förändrats för dig här nu sedan det här startade? För du har ju också gått in och gjort saker på ett annat sätt än vad du gjort tidigare. Det har varit jättekonstigt. Mm. Stor del av mitt jobb handlar ju också om att resa runt i Värmland, Dalsland, där Karlstad stift är. Och under stora delar av 2020-2021 har jag ju inte kunnat resa utanför Karlstad. Utan jag har fått haft digitala möten. Och jag har varit ju väldigt trött faktiskt på de här digitala mötena till slut. Även om man får säga att det gjorde att det fungerade. Mm. Det fungerade ju klockrent ändå med de digitala mötena. Men det är ju inte samma sak. Det blir intellektuellt dränerande faktiskt. Man blir trött av att bara ha digitala möten. Och jag ska säga att när det släppte upp här och vi kunde börja träffas i höstas och ändå ha en del samlingar, det tyckte jag var så skönt. Det är ju dina kollegor som finns ute här som du gärna vill, och du har kanske en god relation och ni byter erfarenheter och så
sitter det vid varsin skärm. Det blir ju inte riktigt samma sak. Inte alls. Vi hade den första kyrkoherdesamlingen nu på 2 år. Hade vi här för någon vecka sedan eller 2. Och då satt vi i det här rummet och det var så skönt. Och vi sa att vi hade sånt behov av att träffas, prata. Vi klarade av det digitalt, det fungerade. Men det är en annan sak att träffas person till person och kunna vara 20 personer och prata om vad är våra utmaningar och hur ska vi göra det här bättre och sådär. Det är en annan sak. Alltså, en reflektion jag gör det är att man kan vara effektiv i digitala möten, men man har mycket svårare att vara kreativ. För att vara riktigt kreativ så krävs fysiska möten. Mm. Om vi tittar här nu när vi snart är jul och vi har snart nyår och allting sånt här. Vad kan man förvänta mig av 2022? Vad tänker du? Ja, alltså det jag tycker är spännande med 2022, dels hoppas jag att coronan, att vi kommer lämna det bakom oss. Och det tror jag verkligen att det kanske är en liten tid in på våren. Men sen hoppas jag verkligen att vi kan släppa det. Men det som är spännande för oss som stift är att vi firar ju 250 år som stift. Och vi firar 375 år som stift. För det var nämligen så att 1647 så knoppades Karlstav från Skara stift. Som hade funnits där i 1000 år som eget stift. Men man knoppade av för att man noterade att det är ganska långt att resa och så vidare. Så att 1647. Men sen så dröjde det faktiskt fram till 1772 när Gustav III beslöt att nu ska Karlstad stift vara ett helt eget stift. Så därför firar vi både 375 år och 250 år. Och det kommer vi göra, hoppas vi kunna göra mycket av förutsatt att coronan släpper. Sen vet jag ju att du har varit hockeyspelare. Du växte upp också i Björneborg där i gamla division 2 är det väl det. Ja, följer du Färjestad något? Jag följer Färjestad. Alltså, tyvärr har jag inte kunnat vara där och titta på dem i år den här säsongen. Men jag följer ju alltid resultaten och jag ser någon match på tv ibland och sådär. Och jag håller ju på Färjestad och har koll på vad de är. Och jag tror och hoppas på att de kommer liksom få igång den nu andra halvan på säsongen, tänker jag. Mm, det är också typ som kyrkan. Där syns man kanske 2 dagar i veckan nu, men i kyrkan syns man igen där och samla runt positiva saker. Ja, men man behöver ha det. Man behöver något som förenar, något som bär oss. Och hockey tycker jag är intressant. Det följer jag. Har du någonting att säga till våra tittare här som avslutning innan vad du tänker? Och håll ett tal till våra värmlänningar. Vilken möjlighet. Nej, men 2022, nu kommer det att ljusna. Det tror jag och det hoppas jag. Och jag tycker vi har gjort det så himla bra i Värmland och i Sverige faktiskt. Att vi har klarat av det här, vi har uthärdat och nu vänder det. Så jag önskar verkligen Guds rika välsignelse och en god jul och ett gott nytt år. Biskop Sören Dahlvi, stort tack för att du har tid även detta året. Tack så du har. Kul att ha er här. Och till er andra då, ni följer väl Glimt TV på Zappa, Telia, Tele2. Ni finner oss även på sociala medier, Instagram, Facebook, Twitter och naturligtvis på vår playkanal glimt.tv. Ha nu ett bra slut på året och bra fortsättning på nästa. Tack!